stå här känns det helt jävla orimligt att jag hasar mig ner för det här. Ja, jag kör inte den här tävlingen i alla fall. Nej, jag gjorde det förra året, men idag är det lite väl blött för min smak. Ja, jag kör kanske innan. Ja. Ja, ja. Ja, jag var där ute. Okej. Ja, nej, det finns en fästing här. Fint som är de vanliga. Det är lite varmt ut. Ja, men innan jag öser den ner när jag står uppe. Ja, ja, ja. Alli, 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 alli! En till som har grön. Försvarets gamla jackor. Alli, alli, alli! Men de håller väl igenom... Ja. De håller väl igenom några livstider liksom. Ja, det är också eller? Ja. Men får man ta med sig dem hem eller snor man dem? Det är min tjänstjacka. Ja, du jobbar också. Då så. Då så. Jag vet några gamla polare, de här strumporna som de tar. Och även de här varma, gröna tjocktröjorna som ska vara det. Det varmaste plagget som jorden har sett. De är för dem att köpa. Ja, det är kanske så det har gått till. Jag vet att de har skrutit dem då. Nu skulle det bli lite insektsförbud. Halle, halle, kom igen! Thank you.
får det. Lasse. Precis läckte om regnkläderna. Ja. Ja, kom igen! Kom igen! Kom igen! Vem var som bara? Han som körde efter mig. Fredrik Lindblom eller någonting heter han, tror jag. Men jag linje missade här nere. Kom igen! Thank you.
blir, ser hur bra filmerna blir sen. Mm. Jag filmade där ute innan. Här var det gegga. Det är för ni sitter här och hoppas på att någon ska ramla här. Nej. Jag har fått med en del filmer både uppifrån, men det regnade mycket sist. Ja. Nej, alltså det är inte bra. Just det, den stod ut. Så att det inte är värt den. Alltså det är inte värt att köra det, känns det som. Ändå på topp. What the? Så här är jag. Ja, alltså jag smackar ju mitt bakhjul så in i sat. Det är den stenen. Ja. Alltså det är... Då körde jag till högsta över roten uppe. Ja. Jag har ju alltid kört där i tiden. Härligt! Jag har alltid kört där innan också. Ja. Men nu känns det som att den här kurvan, det går att trycka så jävla gött här. Hoppar upp där uppe bara. Ja. Sen kommer du ner. Så länge du kommer upp på den stenen så är det lugnt. Ja. Så hoppar du ut och där vi åt den. Ja, precis. Winning class, härligt! Varenda gång jag blåser tittar de uppåt. Ja.
Det är inte därför man blåser. Jag körde något åk igår som jag stannade här i branten och då var jag nere på 1.48. Men är det inte så att målet sitter jävligt tidigt? Satte inte det typ långt länge på rakan? Precis, vi hade skott. Ja, det var bra. Ja, satte inte det bort på rakan? Jag tror det var bra. Thank you.
Marco! Han kommer ner med foten, han kommer ner med den här. Han hade ju en ganska. Han hade ju en ganska.
ibland så man. Och så bara, nej, det känns inte som att det blir en sån. As we walk up the hill. No, just like as far as you can see the tree that you. Okay. It's just 200 meters. Okay. But this was the last rider. So that was the whole group. That was the